För ungefär ett år sedan hamnade högstadieläraren Paul Karlberg och 16-åriga Leo i handgemäng på en rast som slutade i att läraren tog strypgrepp på Leo. Paul fick då lämna sin lärartjänst, detta trots att Leo dömdes till dagsböter för hot mot tjänsteman. Sedan dess har Paul Karlberg flera gånger berättat om fallet i media och vill att skolan häver uppsägningen. Men nu träder familjen fram och ger sin sida av berättelsen. Aftonbladet har sett flera videos av situationen där läraren Paul står och pratar med elever innan bråket och flera av dem ser rädda ut. Leo blir då provocerad, reser sig upp och knuffar till läraren. Men efter det tar Paul stryptag på Leo och trycker honom upp mot skåpsväggen. Vittnen beskriver att Leo var nära att slå bakhuvudet i en stolpe och att läraren citat “strypte honom rätt hårt”. Familjen tycker att Paul Karlbark har medvetet provocerat fram konflikten istället för att lugna ner den. Det är läraren som är den vuxna här. Man ska tänka ett steg före som lärare, inte trigga fram något, säger Leos pappa. Familjen anser också att han har utnyttjat sin maktposition när han pratat om händelsen i media efteråt. Hörs kommun vill inte uttala sig då det är en pågående tvist. Men Paul Karl -Bark, han säger att han lyfter frågan för att det är en viktig fråga för Sveriges lärare och deras rätt att ingripa. Fallet ska nu tas upp i Arbetsdomstolen och beskrivs som principiellt viktigt för synen på lärares befogenheter. Facket Lärarnas riksförbund hävdar att kommunen inte hade skäl att säga upp Paul.